Hej, varmt välkomna till nummer 2 i serien Soffan-samtal som vi på Centrum för forskning om funktionshinder anordnar som en uppföljning efter öppna föredrag som vi håller med intressanta forskare på funktionshinderområdet från Uppsala universitet. Jag heter Therese Fridström Montoya och jag är föreståndare för Centrum för forskning om funktionshinder sedan ungefär ett år tillbaka. Och idag så har jag i soffan med mig professor Niklas Hjut. Jag tror att alla vill veta, vem är du? Vad har du för bakgrund? Vem är du? Jag är, som du sa, professor i medicinsk etik, klinisk medicinsk etik här vid Uppsala universitet. Och har ägnat mig länge åt medicinsk etik. Kom för ett par år sedan från Karolinska institutet. Och innan dess var jag vid Göteborgs universitet. Vad innebär det då att vara professor i klinisk etik? Vad forskar du om då? Ja, jag forskar om etik. Etikfrågor är ju bör-frågor. Alltså hur bör man handla? Hur bör man leva sitt liv? Hur bör vi inrätta samhället? Så att det är frågor om mänskliga normer. Hur vi bör leva som sagt och värderingar, vad som är eftersträvansvärt till syvende och sist. Ja, jag förstår. Och specifikt då, din egen forskning, vad handlar den om? För jag antar att som du beskrev det nu så är ju etikfrågorna, de kan ju omfatta i princip vad som helst. Men vad har du mest ägnat dig åt? Förr om åren, eller på att säga, men för 10-15 år sedan, då var det mycket om etiska frågor som uppstår i den nya genetiken. Men nu för tiden så är det väldigt mycket om hur man ska fördela hälso- och sjukvårdens resurser, alltså prioriteringar i vården. Om gränserna för patientens frihet, frågor om tvångsvård och frågor om screening i medicinska sammanhang. När samhället vänder sig till människor och uppmanar dem att göra olika former av medicinska undersökningar och tester. Okej. Kan du ge något exempel på screening? Ja, men mammografin är en känd screening. De här regelbundna bröstcancerundersökningarna som kvinnor i en viss ålder erbjuds. Och nyföddhetsscreening, PKU-screeningen som de ibland kallas. Alltså att man testar alla nyfödda barn i Sverige för ett antal ärftliga sjukdomar. Förstår. Och sen så kan man då fundera över om det också kan kallas för screening, tänker jag, det här som man kan få när man är gravid. Alltså fosterdiagnostik. Ja, men precis. Ja. Så om man tar fosterdiagnostik som exempel så har vi något som kallas för det allmänna erbjudandet. Att alla i stort sett, med vissa undantag för vissa regioner, men i stort sett alla kvinnor i Sverige erbjuds en metod. Eller ett par metoder, det finns lite olika. Men för att bestämma sannolikheten för att barnet har Downs syndrom i första hand. Okej. Men det finns även andra tillstånd alltså som man kan upptäcka med? Ja, alltså du kan i princip upptäcka alla ärftliga tillstånd med hjälp av fosterdiagnostik. Så det finns ju ungefär, eller minst 8000 så kallade monogena tillstånd. Alltså du har en mutation på en gen som ger upphov till en sjukdom. Och massor med kromosomavvikelser och annat som man kan upptäcka med hjälp av fosterdiagnostik. Okej. Det här låter ju inte enbart bra, skulle jag säga. Vad tänker du som etiker kring det här? Ja, men det finns ju jättesvåra tillstånd som är otroligt plågsamma för alla inblandade och där barnet lever väldigt kort tid efter det föds. Där nog alla är överens om att fosterdiagnostik är bra, i synnerhet för familjer som har haft ett barn med den typen av väldigt svåra skador och inte vill ha ett till. Men så finns det ju tillstånd där det är inte alls lika självklart. Och Downs är väl ett typiskt exempel där barn som föds med Downs idag har ganska långa liv att se fram emot. För alltså medellivslängden har ju ökat väldigt mycket för barn med Downs. Och de ofta lever så att säga
goda liv. Ja, men och in i pensionsålder precis som vi andra. Ja, visst. Ja. Och då är det mer tveksamt om det är någonting man ska leta så aktivt efter. För det är just screening vi har då för det tillståndet. Och ett par andra trisomier, alltså sådana här kromosomavvikelser, 13 och 18. Men de tillhör den där svåra sorten. Trisomi 21 eller Downs är ju mer tveksamt. Men vad är då liksom... Alltså finns det en debatt om det här? Och i sådana fall, liksom, vilka positioner väljs i den debatten? Ja, precis. Alltså det var ju det jag presenterade om när jag var hos er. Fosterdiagnostik och funktionshinder. Hur den debatten ser ut lite grann. Och fosterdiagnostik har ju gjorts delvis för att leta efter funktionshinder så att säga. Och det är ganska få funktionshinder som det går att göra någonting åt behandlingsmässigt medan kvinnan är gravid. Utan det är ju mer ett underlag för att överväga om man ska göra abort eller inte. Så det är lite speciellt så att säga. Normalt när man gör screening på personer som redan är födda, då är det ju för att det finns någon behandling som man kan ta till och hjälpa personen. Men här är ju då behandlingen att avbryta graviditeten. Att se till att en person som har tillstånden i fråga inte blir till. Och då blir det ju etiskt kontroversiellt. Och då måste man kanske fråga om man ska fråga sig vad det är för typ av fosterdiagnostik vi bör ägna oss åt. Varför överhuvudtaget vi ska göra fosterdiagnostik. Och då är ett typ av svar att det är ett verktyg för att hjälpa föräldrar att ta ställning utifrån vad de själva vill och hur de tänker sig sin familjebildning. Men ett annat svar som har varit vanligare historiskt är att det här är ett sätt att hitta de som har funktionshinder som man vill förhindra och så att säga ge erbjudandet att avbryta graviditeten och kanske skaffa ett annat barn som inte har erbjudandet eller kanske också till och med knuffen om man vill vara konspiratorisk. Ja, men det är ju lite beroende på hur man lägger upp fosterdiagnostiken mer konkret, så kan det ju uppfattas, och det här vet vi ju från olika undersökningar, det kan uppfattas som en mer eller mindre skarp påtryckning så att säga. Och i synnerhet om det är organiserat som en screening, att ett erbjudande som alla får, då tänker nog många att om vården nu erbjuder det här till alla, då finns det väl anledning för mig att tacka ja då. Ja. Varför skulle man annars erbjuda det? Så att det finns ju någon finns någon inbyggd riktadhet eller påtryckning. För det är en sak att få erbjudandet och ta ställning till om man alls vill ha undersökningen. Men sen är det ju också nästa steg, vad gör man med resultatet? Just det. Och helst ska man kanske fundera på svaret på den sistnämnda frågan innan man bestämmer sig för om man överhuvudtaget vill gå vidare med fosterdiagnostik. Ja, men det finns ju uppenbara faror här, känns det som. Att vi börjar sortera redan innan barn föds mellan liksom dugliga och odugliga, eller hur man nu ska uttrycka det. Så att, liksom, och historiskt sett så blir man ju lite fundersam. Börjar vi liksom gå tillbaka fast på ett annat sätt till den typen av mekanismer vi har haft förut. Precis, det som karaktäriserade eugeniken, alltså rashygienen, den gamla dåliga tiden, var ju att samhället hade en uppfattning om vad som var levnadsdugligt eller värt att skydda och vad som inte var skyddsvärt då. Och det är väl handikapprörelsens kritik mot fosterdiagnostiken går ju numera ut på att det värsta man kan göra så att säga, det är ju att dra en linje och säga att de här tillstånden, de får vi leta efter, men inte de här. De här är mer skyddsvärda än de här, blir ju så att säga det underliggande budskapet, menar de då. Och att det är bättre i sådana fall att låta föräldrarna själva bestämma helt. Men då blir det ju svårt att, så att säga, dra gränser och säga att du får inte titta efter egenskaper så att säga, som kön och sånt. Utan då behöver man nog vara ännu mer liberal än vad man är idag om man ska ta den där kritiken på allvar.
svåra frågor. Om man skulle vilja liksom sätta sig in mer i det här ämnet, har du något tips till de som har sett den här filmen? Om man inte har något emot att läsa engelska, Ja. så kan man läsa en bok av Jonathan Glover, som är en brittisk bioetiker, medicinetiker, som har skrivit en bok som heter Choosing Children, som ger en väldigt bra överblick över de olika positionerna och frågeställningarna och argumenten i den här diskussionen. Och om man inte vill läsa på engelska då, har du något svenskt tips? Har du själv skrivit någonting? Nej, men jag har varit med och hjälpa Statens medicinsk-etiska råd att skriva om det här. Så att de gav ut en rapport 2006 om fosterdiagnostik. Ja. Som man kan hitta på deras hemsida. Perfekt. Så går man till smer.se och letar på fosterdiagnostik, så kan man hitta den. Ja. Det tror jag får bli slutorden i det här soffsamtalet. Tack snälla Niklas för att du kom och var med. Och vi kommer att återkomma med fler filmer med fler intressanta föredragshållare under det kommande året. Så håll er uppdaterade på vår hemsida och på vår LinkedIn-sida. Tack för idag!